Kaffe. Äntligen har jag tillbaka min bil som jag har längtat. Nu ska jag bara ut snabbt på motorvägen och sen mot Ulricehamn hämta Noah och sen till Tvärre och hämta Melvin. Sen ska vi till Länghem hämta Kevin och sen åker vi tillbaka till Borås. Kommer du? Ja. Nu är vi hemma så nu ska vi bara hämta Bebe Bus. Och sen hämta Kevin. Bebe! Älskling. Vi måste byta bryggor på han. Ja. Var är han någonstans? Han är i iPaden. Bebe! Vad är det här? Vad är det här? Jamen! Nej men, Musse Pigg! Ja. Oj, ska vi åka till staden? Titta! Titta! Ja. Så då. Då har vi samlat Noah, vi har samlat Melvin och vi har samlat Bebbe. Och nu åker vi och hämtar Kevin. Och sen kompis. Wow. Ni är redo? Ja. Så, nu är vi alla samlade. Nu är det Bebbe, Kevin, Melvin, Noah och jag. Så nu åker vi in till Knalland i Borås. Till GameStop bland annat. Och vi ska till Teknikmagasinet och kolla lite grann. Jag har lite köpabstinens så att säga. Så vi åker in, grabbar? Ja. Woohoo! Yay. Yay. Så nu ska vi ut härifrån. Och så ska vi gå lite i affärer. 33%? Ja. Ja, men jag har ett extra batteri vi kan sätta in med då kanske. Ja, du får välja Melvin om du vill eller inte. Vad har vi här? Vad är det här? Pappa ska bara hämta vagnen. Vem är det här då? Jag behöver inte få upp vagnen. Men du gör det samma sak som du gjorde när du skulle falla ut. Ja, men ta ut den, tryck upp den. Hey.
sitter vi på McDonald's och käkar. Jum. Är det varmt, Pebbe? Vänta lite. Min man har kommit. Gott. Nu har vi bara teknikmagasinet kvar som ligger där borta. Sen åker vi hem. Kanske ska handla lite på ICA först. Fått en handlista av Anna. Fast jag har vågt mig. Så. Grabs. Är ni på banan nu? Nu har vi bara ett litet stopp kvar. Ica Maxi. Jag är inte bläddrar så. Ska vi ta Ica Maxi eller? Eller? Vi köper det. Nu är jag gärna sitter i bilen. Vi hade inte kört en video med bilen. Så. Är alla nöjda? Ja. Ja, jag tycker att det har varit en fantastisk eftermiddag. Jag är superglad. Och nöjd. Bebbe, är du nöjd? Är du glad, Bebbe? Är du nöjd, Bebbe? Han tittar på sin TV. Åh, vi åker den vägen. Ja, då ska vi hem. Noah, du ska spela, va? Ja. Och starta veckaklockan. Och starta din veckaklocka. Och Kevin, ska du spela eller? Jag ska ta på mig min Marcus och Martinus tröja, sen ska jag spela. Ah, och Melvin då? Jag ska sitta i min säng och vänta på en kniv. En hel vecka? Ja. Det kan man väl inte göra? Jo. Om man är jag så kan man det. Kan man det? Ja, det var ju så lite roligt. Ja, det är extremt tråkigt. Ja, det kan du göra. Det kan du göra. Göra. Göran. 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 Pappa. Vad pratar du om? Ja. Vet du vilken som kommer näst på min YouTube? Bästa YouTuber? Det är väl ett eller jag då. Så det två är väl Casey Neistat eller Roman Atwood? Nej. Nej, vad är det då? Familjen Erpeviks. Erpeviks. Oh, så. Ja. Vad har du där? Vad är det? Den. Är godis. Ja. Är det godis? Ja, men du, har du plockat dem med? Ja. Ja, men ska vi inte lägga tillbaka dem då? Så. Den har du säkert ätit på. Ja, hur har du? Gott. Jag vill inte ha. Pappa ska inte äta godis. Pappa ska inte äta godis. Pappa ska inte äta godis. Är vi för länge sedan hemkomna ifrån stan, men Bebbe sover, Kevin tittar på draktränarna, Noah sitter på sitt rum och tittar på tvn och Melvin sitter uppe på andra våningen och tittar på sin tv. Så vi tackar för oss och så säger vi puss och kram, varm mjölkchoklad. Vi syns nästa gång. Eller hur?